Ja. Så hugsa vi skuld for Sincha Sanchez som øyde summe folk, så fein genka. Vi kan skal finne han her, han finne nummer her. Summe folk. Hello, sex of your Jonah. Så vad säger ni, tack för det. Hör så gärna snä. Ja. I hugsa vit taka sindur ur Galatabrevnu í dag. Eg hei ta Jacob Bubskolan on 2015, ta hei ein undurvisar sum ert Joseph Bailey, ta var ein eminent undurvisar. Han byrja austan på Galatabrevnu. Og as ta var fornøyelse vel til mann John. Han deyr nú. Men det var ordentlig nærkene man liksom gledte seg til. Jeg var ikke ordentlig tid til at sånn følelse det, men... ja, ok, det var godt. Galaterbrevet gir et interessant brev, som jeg husker vi takker lydsendere av introduksjon til det. Jeg les Galaterbrevet jo ikke noen jar, just og Arjen til sist du, men jeg les det, og så tok jeg simpelthen time i det. Så lenge tog jeg tenkte å lese jo ikke noen, og ikke bare vi at hurra det jag någon men att du läser den så läser först tredje kapitlar 1 2 3 det tog 12 minuter så läser jag 4 5 6 det tog 20 minuter det är 20 minuter tillsammans så det blir väl till att läsa Galaterbrevet jag någon och förra dagen tog jag det några serie på Netflix han tog 20 minuter det vill säga jag kunde läsa Galaterbrevet sen vi hugger så ser det serien Håll för jag cirka. Ska jag ringa samskon där? Nej, det var det inte. Alltså, ger det med minne höjlejan? Nej, det ger det inte. Det som man tror, men det ger det inte. Det är att god ser mig som höjlejan. Även säger han med brukte tog jag hitta till serien lite. Nå, lukar för jag får en liten introduktion till Galatia. Det är en landspastor som ligger här
Det såg jag att Galatia sen jag på. Här är det bara ett kors med att googla. Att här är första missionsfären från Paulus som han har räknat fram till det var från år 44 till 64 ett långsats här med 80 till 18 Jesus är där. Det är så vi är. Det är cirka knappt 2000 år sedan. Ta och checka det på. Galatia, det sänder jag på. Det kostar sig hemma i 8 biblarna. Galatia hever trutja samkommer, nei, fyra samkommer som som Paulus stånar ta, til øyta, Lystra, Derbe, Iconium og Antiochia. Og et annet Antiochia er her som han ofta forbinder med Paulus, men det er ikke det samme. Det er så Lystra, Derbe, Iconium, Antiochia. Litt hebant, og han sier det. Første misjonsfer, ta stånar, fyra samkommer, til det han skriver til, at han har misjonsferna, og så har vi Apostel Paul's second missionary journey, som søttene, som fra år 94 til 2-3, at han har Jesus i deier. Sorry, fødder, ja. Men ofte sier man at det stender after death, men det det ikke. Det akkurat annet, det akkurat, jeg vet ikke hva det ok, akkurat latinsk nok skjort. Da vet jeg at det samkommer Derbe, Lystra, Iconium, Antioch. Nu säger Gott när Jesus var dig, kan säga dejer, men alltså han är en dejer här. Man räknar sig fram till han dejer syska art så heter väl härlöj, ja. Men så vet jag när samkommer här på en Derbe och Lystra, Iconium, Antioch, ja. Och så fram vi är. Och också hans här mittlen, anten mittlen, fyrstå och ärofär, ett till attna ärofär, skriver han detta brev här på ett. Vi vänder att det första färgerna, då han är vid samkomna här på ett. Så stånar samkomna och lär dig att de skulle tryckva av Jesus till att de är frälst. Det vill säga, vi tryckva Jesus så är det frälst. Det är det han lär. Ta han som är här på ett, så kommer er lärare fram till att komma till som samkomna och lära till er att ja, det här passar. Är till tryckva av Jesus och vet det flest. Men till tryckva av Jesus och ger också synd att säga att. Till halta Moselow. Det är det han lärde. Dessa lärarna lärde sig som samkomnar. Som falskt. Det är gott nog. Paulus säger att till tryckva av Jesus och vet det flest. Men till ger att och halta Moselow. Det vill säga att till visst är det män omkördikon. Halta sabbaten och att säga att. Og så sier det også at Paulus, det som han forklarer det om, det ikke autoritært. Altså det vil si, han har ikke lukket som autoriteten til å lære det å neke. Det han ikke en apostel. Så Paulus skal lukket som Jesus Braun er bare forklare hva det å være tryggvande, eller være frelster, og hvor han, og hvor skal han heve autoriteten til at lära dig det. Så det som han ger till det att han förklarar dem om det samkomna nedbönt, det som brev nedbönt är att frälsan är bara vid att tryckva Jesus. Det som de ger av gavon tingon det är liksom en avvuxen av att vara fräster. Det är inte liksom en trejt för att vara fräster. Tryckvan det är det, säger han, dig från lovna och är då livande, eller skulle leva ett höjdlagt liv. Inte vid egna styrke, men vid kraft eller andans. Det är det han förklarar dem. Så börjar han att skriva till dig. Vi läser några verser ur första kapitlet i Galaterbrevet. Paulus, apostel. Inte av människan, ej heller vi några människa, men vi Jesus och Kristus God til fægir, som røsti han upp fra hinn og deg. Og alle brørene, vi kjammer er, til samkomnar i Galatia. Nei ver vi tikkun og fri fra gode, fægir og herre okkara Jesus Kristi, som gav seg sjolvan, fyrir sindur okkara, fyrir bjarg okkun ut ur hesson, nuverandi önda høyme, etter vilja gods og fægirs okkara. Honom veri dord i aldur og allar ever, Amen.
Jeg undres da at tid så kjøtt lett at jeg kunne vende bort fra hånden og kalle at jeg kunne vi nøye Kristus her til andre evangelium som tog ikke som tog ikke andre Best og nækre som vil at jeg kunne vilje renk snikva evangelium Kristus her. Men om så vidt eller angel av himmelen kunne ikke en annen evangelium enn det som vidt har kunnet gjøre tikkene, han være bannhavs. Så vi da har sagt, sier nå oppater, kunne ikke nækker tikkene annen evangelium enn det som tid har tidsje vi, så være han bannhavs. Jeg husker at vi tenker noen verser til noen som er spekler. Han begynner ved å si Paulus, og hvor Paulus? Nå tar man skriver brev. Jeg vet ikke om jeg skriver brev, men hvis man skriver brev, så skriver man ofte til Jonah, og så nyheter, og så ender man skriver hvor det sørste. Det var ikke sånn at det tog. Nå det, begynner man vise selv. Brevet kommer fra Paulus. Paulus, han skriver ikke noe som Tarsus, vi har tro i det, nå kjønner han Tarsus. Det vet dere hva Paulus er. Paulus är han som är vid dig, ganska för några år sedan, och stående samkomna. De vet hur han är. Paulus är det som studier sig själv. Han var en människa som kallade jag. Tryck för att jag vaknade till en sån här. Han är väldigt om alder som Jesus, men jag har inte mött Jesus. Inte det som man kan läsa sig fram till. Men han kallade mig till samkomna som var kallad sig kristna och var en sorts en ordentlig pressar. Och så var han av väl Damaskus en affär som var omvändor till att möta Jesus av vännen. Och så var han alltså så djävs han inte var en pressar. Han är akkurat så här. Och så kallar han bara vi är fyra Jesus som var väl mot Jesus och hans. Men så säger han ebba inte hur han säger Høytir, han sier Paulus, apostel. Og av hver apostel mestjer nekker høyt særlig i Jesuførenom. Av hver apostel mestjer førskon av hver sendebå. Altså, et sendebå. Vi er ødel apostler, som trykker han det. Ødel smager apostler, nekker som kjent. Vi skulle fortelle i øren. Vi tar en båskap. Vi skulle fortelle i øren om Jesus. Men Paulus var en særlig apostel, sammen med hinnon som Jesus fylltes vi, som var hans lærersvenner. Jesus säger 12 lärsvänner, vi snackar Jotas fra, så var det 11 lärsvänner som blev apostlar. Det var så att det var särliga apostlar, det var att det finns en särlig auktoritet från Jesus till att se han upprustan, det var att det var en särlig auktoritet. Och Paulus säger det, jag är apostel. Och så säger han, jag är apostel, inte av människan, och jag hällde vi några människor, det vill säga, jag är inte några som finns i mitt apostelämbete, av min autoritet från någon öron som är liksom en annan människa. Nej, jag finns ju han, säger han, från eller vi, Jesus Kristi och gode färg. Det vill säga apostelämbetet honom, hans autoritet till att ta sig till man tar sig, kommer från gode. Och så säger Paulus att säga till barn som han ofta gör, från gode färger som röst i han och från dig. Det är något som Jesus ofta, nej, Paulus ofta smäckar att säga att Jesus röste, när jag god röste Jesus upp från dem dig. Det vill säga, det som Paulus sa vill vi snälla säga till det att här ska inte läggas ett träd. Det här hände när Jesus röste upp var ett godkänt offer. Han var ett fullkomligt offer. Det ska inte läggas något träd som lärarna har lärt sig att det ska vara att vi tryckar Jesus plus att hålla lönen. Och Paulus kom att känna att han Rysna Jesus, han mötte honom i av väg till Damaskus. Och så är det, så man läser i Galaterbrevet, att det näkar vi att det händer näkar i Arabia här som han fyrer. Det sänder vers 16, kapitel 8, att han fyrer bort till Arabia och kommer så åter till Damaskus. Det är något 3-17. Det händer ett land här på en som vi inte ordentligt vet kvärt på tyger, men det näkar vi att Paulus hever sin autoritet fra Jesus. Han kjente jeg godt nok ikke som hinne apostelen gjør da, som fylte seg i honom i 2 år, men han
fikk sin autoritet fra Jesus. Han møtt til opprisna Jesus. Så Paulus vil fortelle Galateren noen, det som fyrer samkommet noen her bønt, at autoriteten, det som tos fyrer, til fra Jesus. Det ikke noe som jeg finner fra noen nøyre mennesker. Så sier han vers 2, og alle brødene som kommer her, til å si at tar ikke brødene, tar bakken opp, tar som er her som Paulus men tar ikke apostler. Jesus nei, Paulus apostel, hinner brødene. Så sier han at det til samkomne i Galatia, til å si at det disse fire her point. Derbe, Lystra, Iconium og Antiochia. Vanlig at Paulus skriver til samkommer, en dag i Korinth, der som det Jekyll Mulls nedfyrer seg, så forklarer han syndrom at, eller så sier han at, jeg tar ikke gode fyrt tikkun, og jeg minnes tikkun og bønn om noen, og sånn. Det ikke her point. Han fyrer point til sæsna, og skriver til samkommer her. Ungar så lovprøys i midten her point. Det han han vil så rævlig gjerne fortelle dem å neka om hettar troarløyf, kan det mest være tryggvant. Og han sier det, vers 3, hvis det er det. Nåje være vi tikkun og fri fra gode, feir og herre okker Jesus Krist. Nåje, det simpelthen Guds miskunn med syndaren. Det ikke om hva syndarer kunne gjøre, eller det som Galatia var å kunne gjøre, det simpelthen bare hva God hever gjørst. Jeg minnes det jeg gikk tog en klasse nede i Danmark, så jeg gikk en kristen ettskulle. Eller, ettskulle kan nok ikke være kristen, men jeg hei, det var en ettskulle som leier nok snakk om dent og årgods. Her minnes jeg lærere, han FKF-fod, jeg minnes ikke hva som så ut, men jeg minnes ikke hva annet. Men jeg minnes alt som han sier, det var ur Rombrand kapittel 8, vers 3. Her stender jeg bare at det gjør det jo godt. Det som han lærer en leid en til å ta, det var at alt dreier seg om hva godt har vi gjort. Det ikke om hva jeg kan gjøre, eller hva du kan gjøre, det dreier seg om bare hva godt har vi gjort. Det Rombrand 8, 4, 3 stender, det som loven ikke var ment å gjøre, vidt at hun var måttløs og holdt noen, det gjør det jo godt. Da han sender sånn sånn, lykker han synden holdt og forsynd, og dømfølte syndene og i holdt noen. Det dreier seg bare om hva godt har vi gjort. Og det som Paulus sier, hvor jeg bare, det frier fra godet, det utslidig av nei. Frier fra godt. Det stender i Rombrand kapittel 5, vers 8. Rattforskjørt har vi trygg, eller rattforskjørt av trygg, har vi tog nå fri vi godt. Og det vi frier fra godet, det ikke som ångte høyre at folk sier, ja, men jeg føler en sånn særlig en fri, sånn fri sæl og sånn. Det ikke det det dreier seg om. Det på som ikke har. For jeg vet ikke hva annet. Fri fra godet, det ikke det man føler man, å ja, her frier. Det det ikke. Tror jeg at det kan godt være syk sjuker, det så ångte fri av ute, og lukket for sikkert annet. Det ikke en spurning om å ha fri, og ha vært sånn, og pakte vi seg selv. Og egentlig lærer Bibelen av oss, at det ikke fri ui oss, det en kamp, det en bærdag. Jeg har mamma og min har en vinkel nere som enda vi, som var salerlig sjuk, hun enda faktisk vi at hun gjør det selv mer. Hun sier hun var sikkert annet. Sånn, jeg vet ikke, men det kan vel være, det kan være, ha fri vid god, eller fri fra gode, ikke det samme som ha fri inni i seg selv. Her typisk ikke fri. Og skal man hitte rundt om seg, så det heller ikke fri her. Guds ikke som man gjør. Små på et smiav. Jeg sier, det liksom en kontakt. Jeg vakner morgenen, det bare rrrr, inn til sauna, og så det sånn, så kontakten slukken inn til hon. Tender etter morgenen etter. Så sier jeg, jeg snakker med en kone, så sier han, ja, ta det så, va, det så fint, man får hoved, man får hoved, vet ikke det, og så sier man, nei, godt det Og det heller kjøresten som frier enn vi snakker om her på en. Det heller kjøresten er god lovvakna fri av ditt liv. Det kjenner ikke. Han lovvakna et liv her som vi vet være til lagt og kjørt og spilt det ut. Det sendt faktisk i Kolosserbrevnen, nei, 1. Korinth,
8 og 18, hvis det ikke bønt. Så sender jeg bønt at over krossens, Jesus hanger krossen om, og der vurs taimon, det jo heimnon, det rundt om, dorskap, taimon som fortepast, dorskap, altså idioti av vanlige førskommal, idioti, folk får alltid halte til simpelthen tapelig, det som vi talte. Og jeg vet at vi kunne regne steila og pinta kristendommen, det får alltid å være tapelig for taimon som ikke trygg og som fortepast. Vi läser en affär att det griver en sån liten skulptur ut i Rom eller här eller här. Det är flera hundra, ja, längst sedan gusier, minns jag länge. Här var det en trädlor, kan man så gusier finna sig fram till, råknas fram till, som bodde sig nio för en krosse, och av krossen häckade ett esel. Så stod ni undrar på en, Lexas männas. Tillbyr sin god. Alltså det var simpelthen tillatsgäng. Alltså till du gjölde på sig en trädlig för att tillbyr en som häckar en kross. Så sen var det att ta. Så sen var det alltid att vara. Ta upp lite och bort. Därför var det att vara skurt fyr. Och nu är vi som kom fram till att hälten är förrän någon. Alltså den hälten som tror att Jesus eller god skapade heimen vidare och tapelig og bort, så må jeg ikke tapelig og bort at det flås litt for omhøymen. Og til en fallitt erklæring av skolen er faktisk at det er sånn jeg som trykker til. Vi får alltid å være til lagt kjørt fyrt. Det er for ångan det er cool. Jeg har sagt hos vi røyne pynte på hendet sannløkene, så får det ångan det er cool. Men det er noe annet som er tapelig, kan jeg så helst si. Jeg kjøpte nå jeg minner meg av jag köpte som ett Himalaya salt. Jag vet inte känna till att det ska vara så ett land. Jag vet inte. Jag lukar mig så blir man lockad av tog. Och så han tar mindre mig så färven här på en. Så läser jag på en. Här ständer. Det var också lokast. Så jag okej. Att det var utvecklat eller att det var görst eller framlagt för omlöj 200 miljoner år sedan. Så vet man det. Så ställer man. Ta gånger ut. Satta. November 2001. Jag snackar med en man. Han säger att han tror att färger är 5 miljoner år. Så säger han att jag tycker att färger är inte mer, ingen 2000 år. Och så var det här, säger han. Det här kommer bara råknas fram till böjpen. Jag sa inte. Hvordan går om folk är att det får böt? Så vet man hur många gånger att det får böt? Så kommer råkna sig ner efter. Alltså, det är som Estad skulle ta till försvär. Hvordan var det till 5 miljoner? Han är ju så slett inte svär på det. Det som frier, den första ni pratar, frier som är det som är här i Galatabrannan, det är ju inte en innerlig sal eller fyr när man också ettla fri runt om oss. Nej, det frier vi god. Det är det enaste som har en tydning. Det märker att synden är straffa, synden är golden, skulden är golden och det är frälst från röjande som kommer. Det är det enaste frier som är en värlig sannor frier som har tydning. Det är det enaste frier som har även en tydning. Gustav så lägger av löven till oss. Det är för det är gärna. Det är så när man huxar rätt. Nu får jag få gott löv, allt blir härligt och allt så weird. Det blir det inte. Det är mest. Även så att löv hattar sig, så är det en fri. Även så att händer och löv, och så vid färd härifrån, så har vi, som Paulus säger i Rombrand kapitel 5, vers 8, vi tar fri, vi är god, så vi är rätt förkört av trygg. Det är det det betyder. Resten hever hon kan andal i en tydning. Så läser vi i Galaterbrannan så vi sender her på under vers 4. Herre åkere Jesus Kristus som gav seg sjolvan fyrir sindre åkere fyrir bjerg åkken ut ur hæsson nuverande ønta høyme
efter vilja Guds och färs ochkara. Att här är allt evangeliet koka ner och i åt vers. Jesus gav sig självan, han offrade sig självan. Han offrade sig självan. Det är offer, det är nästan... Vi vet ju vad det betyder. Man ofta förbindar det vis att man offrar lamp i gamla smänniskorna. Men offra, det är djäva. Utan att få något fyr. Offra, det är liksom att köra ner i påsen, den som går runt det på en måttnad här, att vi... Hvis vi gjør penger, vi offrer til offre. Gjør penger til kjemia, til å offre, som bøttene gjør, til å offre. Offerlinte er noe som det blir minne av. Jeg heter denne tale av en gjerne fyr, for ikke lenger du sier. Det er bare prøv å ene fyr, det står oss under arbeid. Men det var en kvinne som heter Offerlint. Hun var oppoffrende for sine bøtt, og sine ommebøtt, og det som var rundt om henne. Det er noe som man som jeg kjenner akkurat atterlig, og kanskje det kommer atterlig minne og minne og minne. Minnes jeg også om henne, det var det at hun arbeidde i Badenheim nå, og da har hun hjemme vikskift nå, så har hun i Badenheim nå, hjemme vi. Jeg har lyst til det, så har hun noe som arbeid hjemme vi. Men det var veldig gjerne for å gjøre flente, men dette her et offer og til det fullkomne offer stendig er bønt at han gav seg selv vann for synder dere for bjerg og utrøsson nuværende under høyme etter vilja Guds Jesus tar han be og ikke ser man i havet så sier han vær ikke vilje min til bønt og æren han fyrer ut at lever tidsjen og han det står nek var honom så sen det svart han ser vær som blåstroppar han sier det vær ikkje vilje møyn eller vær ikkje vilje møyn men vær vilje tøyn sier han god og han kjente vel hva vilje god svær som det sender seg tru av tru det var vilje herrans er at såra han det visste han vel og han lukka og ber han det at han at det ble vilje god han fyr Jesus fyr jok nek som ongen hefur prøva, hversu áren eller aftana. Og lød beskrivelse at du sutja við Matthæus, vi sutja Matthæus 6, vers 60. Her stendur her bænt at Pilatus lät han huflanja, men Jesus lät Pilatus huflanja och gick upp över krossfästan. Ta tog Herman, lasta hövdingans Jesus visar in i borgerna och sa honom alla vakna runt honom. Det är så att han runt honom Jesus. Efter när han var ett löv i färgen. Ta låt han ur och hångt och skarlöst kapp om han. Akkurat som att han blev simpelthen tar hoa av han via liksom kören så kappa så kanka kappa på han lätta som om att han var konkur tar flatt av krona av tornon det är inte en konka krona så liksom men en torn en krona av tornon sätter han hötan så och går hon rörst av i hokkur hånd också som han var konkur alltså han heter väl simpelthen bära för ett latskjärran. Så fotlar knä för honom och hå av han och så att då höjlor göta konkurren. Alltså boktus nior som om han var god ettla konkurren. Ta spurt då han tog rörst av honom och slå han i hötte honom. Ta där hötte hå han, låta han ur att kappa honom, låta han säkert kläger för att stäva honom och krossfästa honom. Man läser om kräsans om Gjellon att det hötte kvinnor vissa som gråt åt han för. Och så också man, ja, onker grät med Jesus. Nej, det var köpta kvinnor. Det var kår åt han för, gråta kår. Det var inte mamman så og tærs. Alt dette her snarje bønt da Jesus vil gripe ta offre seg selv det simpelthen alt skrua så som skjermen at det skal være en så vanvirslig viffer som man i høyre kan få altså som mennesker og finnes som man i høyre kan komme til
Det synder at vi her bønt, vers 4, at vi går under vina drekka, blanda vi gatt, vant han smakka det, vil han ikke drekka. Det ikke det at man liksom, det åbart av døyvelse, så synes man skal legge den nye plankan og negla det fast der, så man gjerne har det litt lysen stittlig, så døy man det lysen, så det ikke stundet skritt jo i sjåvan. Så man fær synder mer fri her bønt. Og så, det vil han ikke heva, så bort av klæring sin myndeland, vers 6, då stöder här och hyllde vakt i rån, uppgör att han sa, höttar sett här som han var klär och fyra, här stod, hette Jesus, kong och gödarna. Det var östen bara till att lagt oss göra, simpelthen till lagt oss göra. Och det som gick fram vi, spott av han, ristade i hötten och sötta, och krossen man, jag har sagt ofta fyra, att man hällde att krossen här hinget, och två meter upp i luften, det var inte bara hinget och lite pette, och 13 meter uppfra. Då så man såg bort in I egen honom som man gick in I Jerusalem som man häckade bort. De hatt, de spottade av han, ryste vid hötten och sa att det var tusen bröder nyor. Vers 41, av samma hatt, hå av högspästande är han, och ösningsskriftlärde och äldst, och sa att det ånder är han frälst. Och vers 44, av samma hatt, hå av ösningsskriftlärde och han, tar som var krossfäster skäma vid honom. Det vill säga, han är ju en Høyre megen og en venstre megen. Det var simpelthen øyne bare for jeg så mye ut som at det var tar tjener som han heier. Alt var simpelthen kåket sammen til å være så en så vanvittig viffer som man I høyre kunne få og som menneskelige oppfinnsomheten I høyre kunne stretcha til. Alt dette var bare for at djeve honom øyne så ringa viffer som man hører kunde förstidla sig. Han var ett offer. Och så säger Paulus vid dig här på en dag I Galaterbrevnen kvärt skulle tid till att lägga trätes ner är det inte att folk kan offra. Här var inte, alltså skulle tid till att täcka några borgerar för att lägga några trät. Är det inte nog? Han offrade sig själv. Och det här var nog. Og han sier, vi her bønt, og I Galaterbrevnen, at han gjør det der for jeg bjerg og kan utrede som nuværende ønta høyme. Vi der, og det sier han, vi der frelst, sier Paulus. Vi der sett ut I himmelska. Vi der ikke bunden å halte Moselov om omskjering og sabbat og offer. Og så vi der sett fru, sier han. Vi skulle inte annat göra än att tryck för hesen här att Jesus gav sig självan för synder och för att bjärka och till det som vi skulle tryck för. Vi skulle inte lägga trät. Vi kunde inte lägga något trät. Vi hade sett fru. Men det fortäller oss nästan till att God är inte, han synder bjärka och ut ur sin nuvarande underhöjme. God är inte planer om affär att förbättra en underhöjme I livet. Det är inte. Det som han gör, han tar sina böt ur hemmen och hästen hemmen här, som hänger I omberingarna, så vill det komma en domare under hemmen, så är det att men när det har varit, det vet jag inte, men det som god gör det att han tar sina böt ur hemmen och hemmen får först. Det vill hitta en domare under hemmen. Jag läste, eller hörde en av dem säga det att en filosof ska ha sagt att ja, men änden är vad han säger, vi är gåvor. Änden är inte gåvor. För hemmen och för de som inte bjärgar just nuvarande under hemmen. Och det kan så ändra vi. Och I Hebreerbrevet kapitel 9, vers 20, här skriver historietövndaren att Og som menneskene leie at dødja en affær, og heretter dømer. Det vil si at de som god ikke berger oss nødvendig under hjemme, de kommer og møter en, eller få en døm. Så skal Kristus øsne etter han, en affær offraver, til å teke bort til syndene av mongen, for uten synd åpenbære seg tøymen til frelse som bor etter hånden.
Det är bara vi trycker på Jesus och inte annan. Vi kan inte lägga trät och inte göra trät. Är det relevant i det? Ja, det är det. Det är det. Det är inte så när jag längst känner i tosar vad en som säger det. Jag är vant till att jag är så snäll. Att jag möter gode och så blir det vi och väckna. Det är gode som jag gör. Vi har det här mörjer än det här rinka som jag gör. Det är sånt. Det är väldigt. Alltså, det kan jag säga mig. Gåsna gott och görst. Om du så givet dina salar var brända för heimen så är det nytt att det är ont. Och ena som frälser oss till er att trycka Jesus. Det här värsta som han gör det är fullkom. Det är det som Paulus vill säga till honom i Galatien.